jag kan inte. Ja, jag ska spotta ut en hårboll. Ja, jag ska ha med mig öl. Hej allihopa, hoppas det är super super bra med er, för det är med mig i alla fall. Det är så sjukt länge sedan jag satt så här som jag gör just nu, vid min dator och typ mobil och allting. För det var typ över ett halvår sedan jag gjorde ett song lyric prank, och det är många av er som vill att jag ska fortsätta med det. Så att nu, det här spelar jag in i början av sommarlovet, men ni kommer inte se det förrän typ i mitten. För att i oktober och typ december, när song lyric prank var väldigt populärt, gick det inte att göra mer song lyric prank till mina kompisar på grund av att alla visste jag höll på med song lyric prank. Så nu under typ en månads tid kommer jag hålla på att skicka jättemycket song lyric prank och inte lägga upp dem förrän jag är klar. För att på slutet kommer folk veta redan att jag håller på med song lyric prank. Så nu kommer det komma upp en del videos, så ni får typ prenumerera på min kanal. Glöm inte att lägga till mig på Instagram och Snapchat för att bli uppdaterade när nästa lyric prank eller nästa video helt enkelt kommer upp. Och det kommer då bli en del videos inom en snar framtid. Och idag så har jag prankat en kompis som inte var beredd överhuvudtaget på att jag skulle göra ett lyric prank. Och den här kompisen är jag väldigt tight med, eller vi har liksom inte setts från och till typ. Och ja, i alla fall, jag ska göra låten efter plugget med den här, så vi sätter igång. Eftersom det skulle bli fett konstigt ifall jag bara börjar helt enkelt med själva lyriken, så kände jag att jag skriver hallå. Och den svarar då hallå på dig med gapskrattande smiley. Så nu kör vi igång. Haha, jag vet, fett nice. Men önskar det blev varmare, vill ha 30 plus. Skolan slutar, jag med den. Jag med, eller vad menar du? Ja, jag vet. Vi måste göra denna sommar till den bästa. Skulle vi åka och tälta på Gräsö? Måste veta så jag kan fixa tältet. Alltså den här personen har ingen aning, verkligen. Vadå och? Vi måste veta så jag kan fråga om jag kan sno tältet under helgen, eller? Börjar bli lite sur. Vad är stakat? Om du menar hitta dit så kan vi bara använda mobilkartan eller vad det heter. Alltså jag orkar inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Vadå? Haha, tänker du på hur det kommer bli trean? Hallå, hörde du att många av de lärare vi har haft kommer få sparken? Va? Det går inte att spotta ut. Va? Vad ska du spotta ut? Svara på frågan. Alltså jag orkar inte. Ja, jag ska spotta ut en hårboll. Va? Sluta byt ämne typ. Skärp dig! Måste veta så jag kan låna tältet. Irriterande smiley. Ursäkta, det brukar vara du som alltid vill ha allt klart i tid, inte jag. Du är den som stressar av oss två, inte jag. Bara för att du ska chilla hela sommaren. Undrar om personen börjar bli sur på riktigt nu alltså. Tror du jag kaxar eller vad är grejen? Frågetecken, frågetecken, frågetecken. Till skolan? Ungefär 50 dagar. Oj, det är lång tid. Ska man göra som alla andra. Och vad är det då? Vad för skit har du fått för dig nu idag? Gapskrattande smiley. Man ska in i cirkeln och vandra. Uppsala City. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet du tycker det är jobbigt med allt som har hänt, men du kommer klara det. Hjärta, hjärta. Nej, när skolan börjar. Nej, när det börjar. Kom så sticker vi någonstans. Ja, Gräsö! Jag fixar tältet nu eftersom du aldrig svarar, så tolkar det som ett ja. Ta en papira och sen drar vi ut. Var det inte i helgen vi skulle dra? Vill du dra idag så informerar jag de andra. Ska du ha med dig öl? Vilken buss tar vi? Ja, jag ska ha med mig öl. Låt mig gissa. Du, det löser sig nog. Sluta med dina song lyric prank. Bli galen, svara på mobilen nu. Haha, den var bra i alla fall. Fuck you ändå. Skit också, vad roligt så länge det vara. Den här låten tycker jag faktiskt var ganska rolig, för ingen kom till skada kan man väl säga. Ingen blev ledsen och ingen blev arg, utan det var på en skämtnivå.
Är det någon låta ni vill att jag ska göra Song Lyric Prank på, så kommentera det nedanför ifall jag fortfarande håller på med Song Lyric Prank och lyckas med dem. För det var inget kul i vintras när alla visste att jag höll på med Song Lyric Prank. Så tumma upp den här videon ifall ni tycker om den. Följ mig på Instagram och Snapchat för att hålla koll på vad jag håller på med och typ när nästa Lyric Prank kommer upp. Prenumerera på kanalen. Var er själva. Älska er själva. Puss. Love you.